Då är det dags igen alltså för Dota på svenska. Vi kommer att titta på Four Anchors mot Team Tinkerino och vi har redan kommit en bra bit in i draften. Har jag med mig min kära kollega Joel här också? Jajamän, jag är fortfarande kvar här. Underbart, kan inte du vara så väldigt vänlig och tala om vad som har hänt här under tiden vi har varit borta? Vi har kommit in i matchen mellan Four Anchors plus Sea Captain mot Team Reno, Tinkerino. Och vi har haft de första bansen på gång. Team Tinkerino har bannat ut Void och Panda medan Four Anchors and Sea Captain har bannat ut hästen. Oh, och vi väntar på sista bannen just nu. Välkommen till familjen! Just precis, underbart att se att du har hängt med i alla fall. Jag sprang iväg för att hinna göra mig en smörgås här. Jag har ju inte ens en assistent här hemma. Jag vet inte hur jag ska kunna jobba så här. Men Four Anchors och alltså jag kallar dem för Four Anchors nu bara. De har ju faktiskt gjort gjort ganska många imponerande games, tycker jag. Jag tycker faktiskt att det är väldigt imponerande att de har lyckats spela så pass bra som de har gjort, trots att de inte har spelat tillsammans som lag så pass länge. Jag vet att de har spelat en hel del finska lokala turneringar tillsammans som en finstack, som man brukar kalla dem i folkmun ibland, men att de ska kunna fightas på det här höga nivån som de har gjort, det är faktiskt ändå lite imponerande. Jag kan säga som jag har sagt som tusen gånger nu. Som tidigare spelare så har jag spelat en hel del mot de här finska stacksen och de brukade vara väldigt bra redan i Dota 1. Bara det att de har aldrig riktigt nått ända fram och nu har de ju chansen här i och med att de får vara med i Star Ladder och det ska bli jävligt spännande att se hur de löser det här. Matumbaman i mitten har också spelat väldigt bra. Ja, just med, jag tänkte faktiskt lyfta fram just Matumbaman har jag varit väldigt imponerad över hur han har spelat. Och det ska bli väldigt kul att se hur de lyckas nu i Star Ladder, om de lyckas kvala in till och komma vidare till offline-finalerna. Jajamensan, det blir väldigt spännande att se. Nu har jag inte så bra koll på hur de har resultaten ser ut under året. Jag ska gå in och titta faktiskt på i Star Ladder under den här säsongen. För jag vet inte om de har någon chans att komma vidare eller inte. Nej, det har faktiskt inte jag heller. Jag försökte hitta statistik på hur de har spelat och vad det är de har fått för resultat i sina matcher, men det är väldigt svårt i och med den här lite underliga splitten som blev mellan dem och Fnatic helt plötsligt. Jajamensan, alltså så här är det väl handen på er. De har förlorat 6 matcher i Star Ladder inför den här och det brukar inte räcka. Man brukar få förlora max 4 eller 5 matcher för att man ska ta sig vidare, men det är många lag som har förlorat fler den här gången, så vem vet, det kanske skulle kunna finnas en möjlighet i alla fall. De ligger på rank 8 nu, men tittar man på till exempel Alliance, som har också förlorat hela 5 matcher, så att det är jämnt där i mitten, så det finns väl en chans, varför inte? Och det tycker jag är faktiskt det största betyget på att vi har en väldigt mycket mer stabil och välmående Dota 2-scen nu än vad vi kanske hade för 2 eller 3 år sedan. Att det är så många lag som kan vara med och fightas om de här riktigt höga placeringarna i turneringarna just nu. Och det var lite grann som, jag minns inte vem det var jag intervjuade, men som sa att alla lag förlorar mot alla förutom Newbie just nu. Ja. Och det var ju, är ju lite roligt med tanke på hur resultaten sett ut i VCA nu också. Där vi i natt klockan 3, jag vet inte vem jag ska kasta det med, by the way. Vi kanske kan ha en diskussion om det och hur mycket pengar det skulle kosta. Men i alla fall så är ju det en match som kommer att gå av ikväll mellan Newbie och Alliance. Och det låter som en höjdarmatch faktiskt. Mm, det är det definitivt. Och om inte jag minns, nu känns det som att jag pratar om för mycket turneringar samtidigt, men vilka var det första laget som Alliance mötte i den turneringen? Det var väl... Var inte det VG? Nej. Nej, jag satt och kollade på det här alldeles nyss. För jag har ju kastat skiten. För jag har en känsla av att det var Newbie. Jag hoppar ut och kollar här. Vici Gaming och Team Malaysia har de spelat mot i... Ja, just ja. Team Malaysia förstås. Det är jag som har skrivit Newbie. Jag har skrivit fel. Men det ska bli väldigt spännande att se hur de kommer klara sig mot Newbie. Men det är en helt annan historia. Nu tittar vi på 4 Anc mot Team Tinkerino. Och vi ser att DP och Shaker är första pixeln, som sagt. Skywrath och Razor. Jag gillar DP och Shaker bättre än Skywrath och Razor. Men skulle välja mellan de två. Definitivt. Skywrath Mace, som jag har sagt varenda match hittills, tycker jag är jättestark. Men det blir tråkigt att spela samma hjältar hela tiden. Så att Death Prophet, Earthshaker, kul början. Och jag kollar lite på statistiken och Four Anchors har faktiskt pickat Storm Spirit i hälften av sina matcher senaste tiden. Och det är ju en hero jag gillar att spela mitten. Ja. Visserligen har han problem med Death Prophet Silence, som är väldigt, väldigt stark, stora AOE. Men
mitthjältar som kan göra mycket skada och vara starka midgame nu för tiden med att ganka mycket, det är det som jag tror är det starka i den här metan. Så att, absolut, varför inte? Varför inte? Men de reagerar på hur jag pratar med vissa ord. Då har de kommit till kanal. Tyvärr, jag pratar ju som jag gör. I alla fall så är det här nu finstackens tur att picka. Jag ska se vad de plockar upp för någonting. De Trixie har spelat lite häst, spelat lite Nature's Prophet. Alltså han kan väl spela ganska mycket saker, men jag tycker att man ska hålla han till en offlane-relaterad roll i alla fall, för att det blir bäst då, om man får säga så. Han är ju lite high risk, high reward spelare, vilket jag gillar att titta på, men inte kanske alltid är det bästa. Jag har sett att de har börjat spela lite vad är den heter? Venomancer faktiskt. Four Anchors, som är någonting som de spelade väldigt mycket under hontiden med en offlane farmande Venomancer. Så att det tycker jag är väldigt roligt, för att få med höga levels snabbt på ultin, då kan du göra väldigt mycket skada i early teamfights. Absolut, och Venomancer på Trixie var ju en sån här klassiker faktiskt, till och med i Heroes of New Earth. Han var fruktansvärd på form av, vad var det Venomancer hette där? Hjälp mig. Slither. Slither hette han ja, förstås. Och var väldigt mysig att forma med. Jag tycker, för att jag ville ha någon hjälte när man tar modellen från hon, då skulle jag vilja ha Slither. Mycket, mycket mysigare än Dota-modellen. Definitivt. Den attackanimationen tyckte jag var absolut. Håller du med? Ja, vad roligt, vad roligt. Och jag ser också att det är lite folk från Stockholm e-sports här som säger hej, och såklart säger jag hej tillbaks. Kul att se er här i kanalen, och kul att det var att jobba med er senast här för några veckor sedan när vi här körde i ESF för Dota 2 och Stockholm e-sports. Väldigt trevliga människor där helt enkelt. Och tack så mycket för subscriben som kom in där också, ska jag säga. Och både att man påpekar lite grann vad jag säger fel i vissa ord där. I'm sorry man, alltså det blir fel. Jag har pratat om Dota i 10 år och eller inte ska ändra mig idag. Jag försöker hålla det hyfsat schysst mot folk sen att det blir fel med ord. Det är ju för sig taskigt mot alla som hakar upp sig och sånt, men sorry. Ja, Rubik kommer där. Jag har sett att Alliance använder en hel del mot Death Prophet också, men jag tycker ju inte att det ska vara så att man kan plocka upp Death Prophets ulti med Rubik. Det är ju absolut en av de bästa ultisarna man kan sno nästan som Rubik, för att du har sån potential och gör fruktansvärt mycket damage. Jag vet inte. Jag tycker inte att Rubik är så jättestark, såvida du inte är ruskigt bra på att spela honom, för att han är inte så stark i laning-facen som han var för några versioner sedan. Så att, jag är lite tveksam till det. Ja, och sen så alltså jag tycker ju faktiskt så här, det ska inte gå. Alltså det ska inte gå att plocka ultin. Jag menar, Death Prophet lägger sin ulti och sen lägger en nuke, det måste man kunna lösa. Men tittar man på Misery till exempel, som spelar för Alliance, så lyckades flera av gångerna, och den ultin är ju så enormt stor, och plötsligt så blir Rubik en hjälte som man måste fokusera i fighterna. Det blir intressant, och det är ganska kul att följa den här hjälten. Ja, det är ju verkligen det som kännetecknar dem riktigt bra, Rubik-spelarna från de lite sämre, att man är så pass duktig på att alltid vara med och lyfta upp personer som hjältar som har lagt sin ulti som man vill fånga. Så att vi får se. Jag har inte koll på om Four Anchors har någon riktigt bra Rubik-spelare, men nej, det har inte jag heller koll på. Det känner jag inte tillräckligt med på fötterna. Jerax brukar spela nivå 5, och det kanske är hans hero här. Jerax ska vara en duktig spelare, men titta vad Team Tinkerino plockar upp här. Drow plus Visage har vi sett förr, och tillsammans med Death Prophet har vi en push här, tror du? Det kommer definitivt pushas väldigt, väldigt hårt. Och vi kan se det dessutom i vad Team Tinkerino har bannat ut för hjältar. De har bannat ut Ember Spirit, som är bra anti-push-hjälte. De har bannat ut Terrorblade, jättebra split-push-hjälte. Void, känd för att kunna stoppa push. Och Pandan, alltid jobbig i mid-game fight. Så att de visste vad de bannade ut för någonting, för att de var inte ville möta. Ja, det tror jag också här. Och det känns just nu som att Team Tinkerino har en bättre draft. Det är dock en pick kvar från varje sida. Och ja, det kan vara en mid, och det kan vara en easy lane farmer egentligen som Four Anchor har valt. Jag tror inte att Clockwork är något av de två sakerna, även om han också kan gå mid förstås. Men vad ska Team Tinker ha här då? De ska ha en offlane. De ska definitivt ha en offlane här, tror jag. Och det kanske är en Doom, funderar jag på, mot... De har en del schyssta saker att slå. En silencer kanske man skulle kunna vilja se på Four Anchors, för att få lite extra jump in med Clockwork.
Ja, men jag tycker inte att det är fullgott här. Jag vill ha någonting större, någonting som gör mer AOE, någonting som kan delta på ett annat sätt. För jag känner att de saknar det, jag vet inte. Alltså de har ju möjlighet att plocka bort en hero lätt. De har Skyra's Clockwork, fantastisk combo. Razor kan ju göra att de kan slåss ett tag, men sen då? Jag vet inte, Gyro kanske här skulle kunna vara någonting. Alltså det åt det hållet jag tänker mer. Jag såg dessutom att Four Anchors har spelat Ursa i några matcher. Det skulle Ah! också kunna vara en pick-up. De har ganska mycket att hålla fast med Rubick och Skywrath slow, så att kanske. Absolut, och Shaken är den enda riktiga pålitliga disablen som de har här just nu mot en Ursa också, så att det skulle vara kul att se en Ursa faktiskt. Ah, vi får äntligen se en sniper, så jävla glad jag blir! Ja, men det är inte heller en dålig hjälte i det här läget, och mycket lätt att plocka ut Visage-fåglarna med en sniper som kan stå på avstånd och skjuta ner dem, så att Ja. bra pickup tycker jag ändå i det här läget. Absolut, och jag tycker att det är roligt att se snipen. Hur har det blivit så? Jo, men jag tyckte däremot att han var lite sämre, men jag tycker att i den här versionen känns det som att han är mer lämplig, och det är kanske är därför han har blivit gimpad också, jag vet inte. Ja, men det tror jag faktiskt, för att jag tycker inte att det var en buff att han fick den här movement och attack speed slowen som han fick med nya patchen. Tycker faktiskt att det gjorde honom sämre, så att det är mycket möjligt att de kände att han skulle varit för stark så som han var tidigare. Ja. Och att patchen gynnade honom på något sätt, ingen aning, men i alla fall skönt att se att han blir använd lite mer, och att han inte bara springer runt och firar. Det var Tumbaman, så han kommer spela den i mitten också. Roray kommer spela som Pycat, svensken alltså. Så att det här är en nordisk match utan tvekan. Vi har två svenskar i Team Tinkerino, EGM och Pycat, och fem finnar i Team Four Anchors and Sea Captain. Och sen har vi en, vad har vi? Vi har en Sing Sing i holländare, va? Sing Sing holländare och Koikva Koikva tysk. tysk, precis, ja. Vem är den sista? Vem har jag glömt? Vem har vi mer glömt? Det är Tinker. Pojkar, take jam. Nu står det still. Nej, det står helt still för mig också. Vart har jag Tinker? Du måste ju dra fram det här så Ja, här. det är pinsamt. Kan de inte gå in i gamet? Vi har glömt Bulba. Bulba Just det, har vi glömt för precis. guds skull. Herregud, tack så mycket för det, statskvinnan, som också fick nog av våran okunskap där. Väldigt skönt faktiskt. Väldigt skönt, och jag kan berätta att jag har fått en co-caster till i natt, och det kommer att bli med Mats Nilsson, som, för jag antar att du har jobb imorgon igen. Nej, det har du inte kanske ens. Nej, det är lördag imorgon. Det är lördag imorgon alltså, så att vi får väl prata om det efteråt, hur vi lägger upp det här. Då är det ju suveränt. Om det skulle kunna gå och fortsätta. Det blir dock en väldigt sen natt, och sen ska jag upp imorgon och bygga studio. Vad tror du om det? Vad härligt. Du kommer jajamensan. flytta upp på övervåningen där, hörde jag. Äntligen kommer jag flytta upp på övervåningen. Ja, och vi tittar alltså just nu på Team Tinker mot Four Anchors and One Sea Captain, alltså Finnstacken som de brukar kallas lite grann i folkmun. Och du tittar på Dota på svenska. Det här är ett samarbete mellan TV6 och jag, och TV6, den e-sportälskande kanalen, har bestämt sig för att hjälpa mig att kunna sända Dota på svenska. Vill du också hjälpa till, bli abonnent. Du också kostar 35 spänn i månaden, eller skicka en liten donation kanske. Annars så kan du ju alltid komma ihåg att trycka på follow. Ja, och då ska vi se hur de väljer att lägga upp det här. Ska du presentera Team Tinka först? Ja, absolut, det kan jag absolut göra. Vi har då Bulba som spelas av Earthshaker, nej. Men Earthshaker som spelas av Bulba i alla fall. Sen har vi Koikva som kommer att köra Death Prophet. Sen har vi då Sing Sing som kommer att spela sin legendariska Mirana. Men jag kan lära några tricks sen efter den här matchen. Sen har vi EGM då som kommer att spela Visage. Och slutligen har vi Pycat som kommer att spela Draw Ranger. Hur ser det ut i Finnstacken, Mr. Fnas? I Finnstacken så har vi Jerex som kommer att spela Skywrath Mage. Valix kommer att spela Razor. Boogie kommer att spela Rubick. Trixie kommer att spela Clockwork. Och sen har vi Matumbaman som kommer spela Sniper. Fan vad gött det nicket går i munnen. Ja, Matumbaman. Jag är så nöjd med det. Och jag tycker det är bra. Jag hoppas verkligen att han stannar kvar i den pro-scenen och fortsätter utvecklas som spelare. För att, Absolut, och någon gång i framtiden kanske jag ska skriva en låt till honom, och då blir det lätt en sån trumlåt bara med mycket trum och liksom förstår du? Ja, jag ja, förstår precis. Tack så mycket. Trixie kommer gå offline här i alla fall med sin Clockwork. Det är väl skönt, så kan han spela med sin High Risk High Reward. Boogie var den som plockade Rubick, inte Jerax som jag var inne på först, utan han spelar Skywrath Mage, och det här är en Rubick som har boots.
Ja, men de vill gå aggressivt direkt och kanske bara lyfta upp någon, lägga in dem i koksen och slå ihjäl dem tidigt, för att då jag vet inte om de förväntar sig kanske att det är en solo draw bot. Nej, men tror du... Jag funderar på om de var, räknade med att de ville gå en aggressiv try med Mirana, Earthshaker och IGM. Ja, det är möjligt att de har tänkt så faktiskt. Midlanen där, Sniper mot Krobelius. Alltså, jag tycker ju inte att Sniper har en så bra chans mot Death Prophet när väl Nuxen börjar komma in. Men man tomma man, om någon kanske kan bevisa att jag har fel. Ja, det är Sniper i det här läget. Man kan ju inte stoppa Death Prophet för att farma i den här lanen. Utan det handlar bara om att försöka gå jämnt i creep kills och använda sin shrapnel för att göra skada på ton hela tiden. Ja, och jag tror inte ens han kommer skilla shrapnel. Jag tror att han kommer skilla headshot, take aim. Men vi får se. Tycker du det är rätt eller fel bild? Alltså, med tanke på att han just nu inte ens får en creep kill så vet jag inte hur han ska resonera. Men ja, vi får se. Jag vet inte vad som är bäst här. Jag tycker att det är svårt att skilla sniper. Ja, titta bort i den här Trixie. Han får så jävla mycket stryk bara med en liten harass så där. Det är Ja, draw och visage early game är ju inte kul att gå mot, framförallt i som Elise som Trixie får göra i det här läget. Precis. Och ska vi se hur det går. Sing Sing är alltså själv top lane i det här läget, för att Bulba har inte visat sig på någon lane ännu. Nej, var är Bulba någonstans? Han har vi glömt bort ändå, så vi kan väl glömma bort honom in-game också. Ja, nej, han står väl, och det här är väl en ganska vanlig taktik, att han kommer gå och stacka och se till att Koikva kan gå till skogen ifall han inte får så mycket gjort på lanen och snabbt få tillbaka. Det är samma som Boogie gör uppe i skogen. Att de ser till att oavsett hur det går i midlanen så kommer alla kunna skaffa farm oavsett. Jajamensan, och vi såg i början där en statistik om att de inte har vunnit eller spelat något game än. Och jag funderar på om det är så att de har spelat under ett annat namn tidigare. För att för mig har jag heller inte sett dem här innan, eller om de har haft en annan, jag vet inte. Men nu kommer Boogie upp här i alla fall, och Sing Sing ska han... Nej. Boogie väntar med att använda sin fightbot istället. Ja, just precis. Det är Trixie som vi hittar. Och återigen, high risk, high reward kör han, och det funkar inte alltid. Nej, det var väldigt modigt att gå och leta efter runan där när Bulba fortfarande inte har visat sig på lanen. Och där får man nästan räkna med att han ska bli körd på och dödad. Ja, och nu ska vi se om han kan få, ta på Sing Sing här som vill lipa ut. Men det är svårt att hitta en bra position, fast han gör det ändå helt enkelt. Boogie kommer att försöka jaga efter honom. Sing Sing har inga boots, så teoretiskt sett skulle han kunna jaga han typ hit och sen få en kill på honom. Men jag tror att det bara är att ge upp här. Eller? Ja, nej. Han har inte gett upp än. Han har fan bestämt sig, han ska passa sig väldigt noga. För att här kommer Bulba som vi hade glömt tidigare också upp. Så att nej, det blev ingenting utav det där. Men de fick jaga ut han ur lanen i alla fall. Synd där. Nej, så snyggt. Oj. Koikva. Vad tänkte du där? Och det här är ju inte bra för Team Tinker. Han har en TP väldigt snabbt på väg in i alla fall. Men gud vad frustrerande. Ja, och det där är ju bara en sån sak. Hade det hänt i en match som verkligen var TI-kvalitet, då hade det ju varit så snopet. Absolut, det verkar vara snopet ändå. Nu ska vi se där mot om Boogie kan lyfta upp honom. Ja, han har mana faktiskt till sin nuke där. Men du ser att det är inte mycket skada de gör. Fast ja, om man får ha något slag till här. Nej du, Trixie kommer dock in också från sidan. Och Trixie går återigen in för djupt. Aj. Ja, det är high risk, high reward, återigen, som inte betalar sig. Nej, verkligen inte. EGM står på botten ur den här och kommer vänta på att någon ska komma och hämta den, kanske när han tar den själv. Nej, det där var inte värt det. Nej, men han hade nog kanske inte heller räknat med att både Sing Sing och Earthshaken skulle vara där för att rädda honom. Nej, och jag har glömt att ändra topic på den här. Jag måste fort fixa det, sorry. Nu kommer den stå still lite igen. Vad heter de? Forank? Four Anchors. Och det är Team Tinker, inte Team Secret. Satans skit. Men nu har jag uppdaterat det, och förhoppningsvis så kommer det att komma upp på era skärmar också. Ber om ursäkt för det. Tack för att ni påpekar de där sakerna också. Jätteviktigt att jag... Ja. Ja, det är ganska övertygande early game-ledning för Team Tinker ändå.
Mestadels för att Trixie har gått och dött två gånger tyvärr. Alltså, att någon ursäktar mitt dåliga språk, då har vi fått ett missförstånd här alltså. Jag är ju stolt över mitt dåliga språk, så länge som det inte är riktat mot någon speciell grupp av människor, då känner jag mig missnöjd. Men oftast brukar det vara att jag tycker att nästan alla människor är idioter, och det är väl en schysst balans. Ja, bottenlinen här i alla fall. Ja, men svordomar, det kommer ju från kyrkan. Vem bryr sig? Sing Sing har i alla fall fått en kill här och dog inte själv, så att han fortsätter att må hyfsat bra i den här topplanen. Och som jag sa i mitten här, snipern har visserligen 16 creepkills, men om du tar 16 gånger 2, ja då får du Koikas creepkills och plussa på en till. Så att det är precis vad jag förväntade mig utav den lanen också. Ja, men jag tycker ändå att han har gått helt rätt bild här. Han har maxat shrapnel och det kommer göra att han, precis som Death Prophet, kan spamma spells med sin bottle i och med den nya förändringen, så att han kommer alltid få en bottle varje 2 minuter, och det går inte att stoppa från andra sidan. Nej, jag vet inte, men de kommer att behöva ge sig på Koikva lite mer här. Nu ska vi se om vem det är egentligen de ger sig på. Vem hittar vem här? Det är alltid en fråga man måste ställa sig. Sing Sing har gått ganska långt in här. Får av lite nukes också, och Jerax måste passa sig. Han har ingen som helst armor, och de drar sig ut helt enkelt. Matumbaman hade laddat upp sin ulti, men det blev ingenting av det. Där såg vi också lite info om Trixie, framröstad som bästa Karen i... Vad stod det? Fnatics Dota 2-lag? Nej, det kan vi inte ha gjort. Får jag upp den en gång till? Förlåt, statskvinnan, jag missade den. Ta upp den en gång till. Snälla, så får jag bara se den igen. Vikat fortsätter att farma i alla fall. 44 creep kills, 45 creep kills efter 6 minuter. Det, kan ja, det är mycket imponerande. Mycket imponerande. Och han har redan gjort nästan halva HP-skadat på tornet där nere. Så att, om de inte adresserar det här snart för rankers, då kommer det gå undan. Ja, och han har inte ens fått, nu har han precis fått level 6, så att nu kommer han göra så mycket mer damage på det tornet. Yep. Ja, vad är framme som bästa carry 2 i rör under Fnatics tog i tidig horn, det förstår jag. Han spelade väldigt, väldigt bra på den tiden. Eller det var med ett väldigt bra lag, jag vet inte. De var ju bättre än resten av horn på det mesta egentligen. Yep. Där ett tag, så att det var väl ingen förvånad att de framröstade som bäst på sina respektive positioner heller. Nej. Så att, och det var väl det som var så intressant, att de slutade på sin storhetstid också, alltså att, och gick över till Dota medan de fortfarande var typ bäst i världen. Ja, men spelet sänktes väl spelmässig kvalitet också ganska mycket i Heroes of New Earth där på slutet tyvärr. Ja, det stämmer helt bra. Nu ska vi se om de får en kill på Trixie här nere. Nej, det får de inte. Nej, Trixie dodgar en gank där faktiskt. Han är level 6 nu. Och ja, jag skulle inte förvåna mig om man hoppade in på dem en gång. Boogie, level 2, Jerax level 4 i alla fall. Men där ser de den där smoken redan från början. Och kolla på Pikats skada här. Wow! Han hade dött där om inte han ville lyfta. Kanske han kommer att dö ändå. Nej, det tror jag inte. Det kommer en... Ja, de hittar clockworken istället. Trixie är helt off just i det här gamet. Jag måste säga det, sorry. Det här ser inte bra ut alltså. Nej, det... Han försökte med sig på en liten big play och hoppa till sina lagkamrater med sin ulti där, men det gick inte alls. Och här har vi ju, vi kan ju så jättetydligt se vilken impact det kan ha med dåligt early game, för att Boogie har ju varit en non-faktor, förutom att han kastade upp Koipa på kullen där, så har han ju inte gjort någonting. Nej, inte ett jota. Nej, det är definitivt så. Du var ju inne på det att det är en dålig hero i lanesen. Ja, och man som spelar du som en defensiv try, då kan han göra lite nytta, men i det här läget då kan han inte göra någonting just nu. Nope. Och ja, så sniper har blivit vald 3 gånger med 2 vinster, så att kan bli 75% här då, eller 50, beroende på Matumbaman kanske framförallt. Mm. En fin counter ward utav Boogie i mittenlanen. De såg att Team Tinker hade en ward på high ground, så att de var där och counterwardade den nästan direkt. Japp. Yep. Och jag tror att jag sa min procent väldigt dåligt. Det är väl redan 75, men vad säger jag? Det är 66% nu då. Som har den här vunnit, blir det väl. Ja, jag ska inte räkna om matte idag. Det är tur att jag slipper göra det i alla fall. Jag hörde att det varit fel och jag orkar inte tänka om det heller. Men Sing Sing då, level 6. Skillar som jag tycker man ska skilla. Inte maxa någon arrow, inte för att man behöver ha den där som man kan tillföra någonting i teamfight. Så jag vet inte riktigt
Four har tänkt att göra här så att säga. De ligger under med 3000 guld just nu och jag vet inte ens om de kan försvara sina torn. Det är Rayson som har fått stått ganska själv i lanen topp, men trots att han har fått gjort det så har inte han format speciellt bra. Visst, han har haft potten mot sig, men han har haft det hyfsat enkelt. Nu kommer en Vanish i alla fall. Skulle de kunna plocka av Valix här? Det skulle vara stort för dem. En Fisher på fel sida, men pilen följer efter. Åh, oh, jävlar! Just precis, ja. Där fick vi också se hur mycket extra skada det gör när man aktiverar precision auran. Det är ju löjligt. Jag vill bara lyfta fram också hur snyggt Team Tinker har gjort det. Att Pyke, så fort han fick level 6 i lanen, då lämnade han lanen och gick ut i skogen för att farma skogen och lät IGM få en snabb. Och här får faktiskt Koikva både Silencer och Skywrath Mage, och den här matchen är mer än ens i det. Det pingas en del, men alltså vad ska de göra nu? Ah, nu ligger de ju väldigt illa till, för att de har ju ändå, de har lite hoppats på att Sniper och Razor ska kunna få upp nog farm. Nu blir det fight i mitten, ska se om de får ner Pycat. Nej! Ja, oh, tack gode gud, det där var de i alla fall förtjänt av. Det var dock två kills, vem var det mer som dog? Visage dog botlane till Clockwork. Ja, ah, men då har ju Trixie kom in också. Invis och ställde sig på honom. Okej, då har Trixie kommit lite mer in i gamet också. Det känns väl ganska viktigt faktiskt. Det kanske bara var att de här finnarna inte hade riktigt vaknat här, inte vet jag. Och att de kan få igång gamet nu. Men det är i hög tid. De kan inte vänta någon mer nu, för att de håller på att förlora torn på, också. Topptorn, mitttorn kommer falla ganska snart. Bottorn nästa. Och dessutom förlora lanesen, vilket sällan brukar vara en bra melodi. Ja, just det, jag höll på att säga, hur fan kan de ha Fortify igen, men det är så det funkar nu. Nu ska vi se, Bulba får en ultimate på sig och Matumbaman, men han kommer inte riktigt in. Och kolla på Koikvas skada, det är ju sjukt! Det är sjukt med den här precision-auran. Och Jax... alltså, kolla! Jag orkar inte! Nej, säg inte att han ska få överleva också när Hera Trixie ser till att avsluta honom där. För hans uppkäftigheter, det var ju i stort sett bara autoattacks. Eller var det till och med bara autoattacks, jag vet inte. Det var bara autoattacks, för att han var silensad bra länge där. Så att det var bara autoattacks hela vägen igenom. Ja. Ruskigt fint spelat. Och han har ju både faceboots och Eul's scepter, så att han kan ju bara springa i kapp alla i motståndarlaget. Ja. Och det är väl där som skillnaden just nu är med Tinker, att XP-mässigt så kollar du där, och efter ungefär 6 minuter så fick Drow sin level 6 och då gick han ut i skogen och Team Tinker fick en väldigt lätt ledning på 2000 experience. Och det gjorde att de kunde ta de här fighterna med visagefåglar och bra earthshaker stund. Så att sådana grejer är väldigt bra att tänka på om man försöker optimera sin farm i laget. Absolut, nej. Och som jag pratade om tidigare just med Pycat är att han är väldigt duktig på det här. Och har du sett hans itembild? Ska vi se Pycat? Jag har aldrig blivit så lycklig i mitt liv. 3 stycken Wraithbands. Och det gör ju att hans precision, eller hans aura, ökar väl skadan också, va? Ja, det gör. Men nu får de en kill på Sniper, eller på Visage igen. Ska se däremot om de här spökena kanske kan plocka med sig Razor, som inte alls verkar vara speciellt rädd när han hade en mecka på gång där också. Koikva fortsätter att forma på här. Han har en EUL, sen har snart en BKB. Och Trixie, vad är det frågan om? Det var inte ens i närheten av en träff. Nej, han är... Jag är väldigt off med sina hooks idag. Det var han, jag vet inte, är det 1 av 4 nu han har träffat eller något sånt här? Jag behöver gå tillbaka till och öva på det där i något botgame kanske. Ja, eller inte vara så uppgiven som han verkar vara just nu. Ja, Koikva fortsätter att dunka på de här tornen. Kolla, plus 51 i skada har han med lite auror. Så jag tror inte ens att du har slagit på sin. Då kan han ju även creepsen få extra, va? Här har 27 extra damage har han från Aura nu. Det gör ju mycket i slutet. Ja, det märks. Ja, ja absolut. Vi ser att både Jerox och Boogie står uppe i topplanen och försöker leecha lite experience. Kanske försöka komma i kapp lite så att de kan göra lite skada i teamfightsen också, för att hittills har de inte fått mycket uträttat. Nej, de ska försöka hitta en kill på Sing Sing här, ska vi se. Om det skulle kunna ge bug i den lilla farten som har börjat en upplyftning här. Har de inte manat till ultimaten på Jerax? Verkligen ajaj. Och där är det kört för honom. Pilen kommer Jerax däremot att kunna dodgea. Men han hade inte räknat med att det saknades typ inte mycket heller. Typ 23 i mana eller någonting. Och där kan vi ju se också vilken skillnad det gör mellan de riktigt, riktigt, riktigt bra spelarna och de som är lite under. För att
Där så la de både Skywrath Magians Silence och Rubik's lyft samtidigt. Ja, det var lite dumt faktiskt. Och nu ser vi att de är faktiskt på väg in här och får en kill på Koivu. Kommer få en kill på Bulba också! Jajamensan, och det där var en väldigt viktig fight. Och Trixie var på rätt ställe för en gångs skull. Men i topplanen så ser vi i alla fall att EGM och Sing Sing, de gör det som fåglar ska göra, eller jag bara säga, pusha ton. Och EGM får last-titeln där också. Har snart en hel scepter, fel av mig. Har en hel scepter, och jag har missat de röda miranarna också. Ja, det var Sing Sing stod kvar på lanen med lågt HP, och Matumba man stod långt långt bak och la sin ulti på honom. Ja, och vi tittar då på XP-grafen som precis blev noll, och guldgrafen som visserligen fortfarande ligger på runt 5000 guld, men det var mycket XP de förlorade på att åka på Hönröv den här fighten. Ja, de gick ju in alldeles för långt bot lane och var inte beredda på att Four Anchors skulle komma med hela laget och ställa till problem där. Så att, kanske lite dåligt kommunicerat. De hade kanske behövt ha en ward på den här nya wardspotten precis bakom Roshan för att se när Four Anchors swarmade in på botlane. Men ja, får se. De har ju fortfarande väldigt, väldigt bra push med Koikva på Death Prophet. Så att, absolut. Ja, de ska bara hålla uppe split-pushen nu så. Och det ser ut som att Pikat fortsätter att vara i skogen som du var inne på. Han visar sig inte så mycket på lanes utan fortsätter att forma Ancients här och mikrar det här, eller sköter det här väldigt bra och förlorar väldigt lite HP på det också, och det syns att det gör nytta för Expen som sagt. Men nu är det 4 ASC som ligger lite före Expen helt plötsligt, så att de har kommit ikapp, och Sing Sing med sin Mirana har inte format speciellt mycket. Nej, men vi kan ju se att han går både Aquila och kanske också en trumma på det här. Precis som vi pratade om förra gamet, att det är det vanligaste itemet köpt på Mirana. Ja, just precis. Ja, jag vet inte vad vi ska säga om det. Men Koikva då, som han kommer att gå Uls till BKB. Ja. Inga konstigheter där heller. Nej, jag tror det är helt rätt i det här läget. Det finns så mycket magic damage på sidan av Four Anchors, så att en BKB här är definitivt rätt val. Okej, men som 4 ASC har de inte spelat någon match då, kanske helt enkelt. Ja, de har vunnit 8 av 14, och jag tyckte också de ligger på en 6 förlust, så att de kommer att ha svårt att komma vidare i alla fall, så mycket kan man säga. Jag sitter och kollar nu, det är mycket items som är långt borta. Det är egentligen bara Draw Ranger som är nära sin nästa pickup, men jag antar att han går mot en Manta i det här läget. Det här blir intressant att se hur snabbt de kan ta Roshan. Har de även en... Nej, de har inte någon medaljong här faktiskt. Och vem kan tanka Roshan? Kan EGM göra det? De kommer försöka det i alla fall. De går långt in för att inte visa motståndarna. Och jag tror inte att motståndarna vet om det här heller. Men kan de verkligen slåss så här? Det här är ju roligt att titta på. Pikat springer runt och dodgar honom med sin lilla Frost Arrow där. Och om de blir hittade nu, då ligger de väldigt illa till. Men jag tror att de har sån tur. Oj, vad Trixie nära. Ja, verkligen, och ska plocka upp en runa här, och där faller Roshan, och det här måste kännas väldigt tråkigt för dem. Ja, det är nog väldigt frustrerande för Trixie. Jag såg han tvekade där, ska jag springa in, ska jag ta runan, vad ska jag göra? Ja, men han kan ju inte ha förstått att Roshan var på väg att dö där. Nej, men han fick ju meddelandet precis när han var utanför. Ja, absolut, ja. Nej, det var lite grann som det var. Nu ska vi se, Trixie hittar dock Pikat här och kan få plocka bort hans ägis. Du, han sparar kogsen. Kan det här bli en kill till på Pikat? Ja, det skulle vara väldigt mycket, stort. Mycket. Jajamensan. Och oj. Jag som har klagat på Trixie innan, här visar han att han gör bra saker med den här clockworken också. Men EGM kommer inte, och du, han tankar upp en hel del. Och här kommer Koikva in i en position med sin ultimate igång. Och frågan är nu om de kan få någon utdelning på det här ifrån Team Tinker. Ja, de börjar med att göra en hel del skada på snipen som dör. Ja, han dör direkt faktiskt. Och de jagar också här både... Men, Bogey har snott Death Prophet. Ska han komma undan? Ja, det gör han. Snyggt gjort. Jag bara tänkte så här, varför jagas? Ja, Koikva fortsätter att jaga Valix ända in under toren. Missar faktiskt nuken där, tror jag. Och en juls på Skywrath säkrar hans hemgång i lugn och ro i alla fall. Mm. Jag vill bara också att EGM har redan lyckats farma fram en Aghanim. Han är helt otrolig på att inte spela support med supporthjältar. Ja, jag ser också att 4AC har 60% winrate med Skywrathen, och just nu ser det väl inte ut som att de har fått så mycket nytta av den Skywrathen, måste jag faktiskt få säga. Nej, det är en schysst kombo med klockverk som, och kogsen, att du är nästan garanterar att alltid träffa allting med ultin, men
Det har de inte lyckats, annat än på Drone nu då, precis senaste fighter, så har de inte lyckats så bra med den utdelningen. Frustrerande för Pikat där tror jag också, att tappa både Aegis och en till kill. Han köper Blink faktiskt på Drone. Positionering är så pass superviktigt för den här Drone i den här fighten. Och har han, då kommer han falla direkt i de här fighterna. Så att, tycker att Blink är helt okej okay pick-up. Ja, man måste väl säga att det är det i det här läget. Jag tror att i och med att han också insåg att han har haft en blink, så hade han kunnat peppra att han kanske kommit ur efter att han dog med första ägisen där. Precis. Och som fyra four anchors har bra initiation, de har bra teamfight, och Drow's silence är väldigt viktig för Team Tinker i det läget. Så att en bra blink med bra silence kan vinna de matcherna lätt. Och med ultin så behöver han inte mer damage. Nej, jag kan hålla med om det. Han har så jäkla hög attackspeed ändå också, så att mänskamänniskan kan man vänta med, eller gå någonting annat lite senare. Det är inte så panik. Nu kommer en pil här däremot, och Matumba man försöker slå ner de här fåglarna, men får bara typ halva skadan på en av familjen, som är tre stycken nu som vi pratar om för EGM. Han har plockat upp sin egen Inceptor. De vill däremot ha de här fåglarna, och hela jäkla finstacken står där, men EGM passar på att bli spånade av då helt enkelt. Och ja, det här tornet kommer snart att falla. Ja, de tog ju precis hela tornet under tiden som de jagade fåglarna. Sing dodge sniper ultin där med en leap, snyggt. Tornet. Nej, Rubik denyade faktiskt. Och Boogie, han har ju ultin ifrån DP här nu redo. Och där kommer ett till bra inhopp ifrån Trixie. Skönt att se, för att Trixie förtjänar att spela bättre än vad han gjort det här gamet. Men han dyker och dör själv också. Koita går djupt in här, tar en del skada, men nu verkar det som att det är Team Tinker som kommer efter. Jajamensan, Pikat slow Arason. Oj, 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 tre stycken är döda. Matumba man utmanar Koita, men man ska inte slåss mot en man och spöken själv. Och det är fem döda för finstacken. Jättefint spelat av Team Tinker där. Och även om det var en att Trixie faktiskt satte sin ultimate där och lyckades hoppa in på någon, så mitt i creepwaven, som gjorde att varken Skywrath eller någon annan kunde följa upp speciellt bra. Och här kommer de att förlora hela racksidan. Kolla damagen. Ja, det är styrkan i Draw Ranger, är att man kan pusha så otroligt hårt early game. Jajamensan, och det gör de där. De tappar racksidan, och där skulle jag vilja säga att hoppet för finnarna kanske också försvann. 7500 XP, över 10 000 guld, den fighten var stor. Ja, men och det här kan man kan ju dra kopplingen till första fighten här också, att Team Tinker tog ett ganska bra grepp early game, lät inte fyra anchors utnyttja det, den här farmen som de ändå fick på Razor och Sniper, och sen har de aldrig släppt in four anchors i matchen igen. Ja, nu får de dock en kill på Sing Sing, fast Boogie dör först där, och det hinner höra ljudet Onage faktiskt. Ska vi se, Death Prophet draftas 15,8% och bannas 26% av proffsmatcherna. Ja, är hon inte mer bannad än så? Nej, klart, hon är pickad väldigt mycket å andra sidan. Ja, jag tror att det var en högre, men du ska se, är det här för bara senaste patchen eller är det alla patcher? Det vet jag inte. Får vi fråga vår statskvinna. För att, men det är klart, jag har ju sett henne mycket. Jag till och med är trött på den här heron, så att det ligger väl någonting i det. Men nog blir hon väl draftad om hon inte blir pickbannad. Jag vet inte, fast det kanske gäller för hela Dota 2. Då blir det en helt annan historia. Nu har Sniper blivit klart sin Maelstrom här. Så att jag tycker ändå, och Razor är snart klar med sin Aghanim. Så att de har en del bra items som är på gång nu, på väg ut. Men frågan är om det räcker. Ett torn i mitten då. Jajamensan, Matumba man. Den får han till god. Så frustrerande nu missar, men Jerax har fått en väldigt intressant position här på Pikat. Här kommer Matumba mans ultimate, och där dör Pikat. Inte bra att han blev tagen där faktiskt. Bra rörelse från finnarna, och vi har sett förut att finnarna har fått stryk i lanes och sådär, men fått full fart och rörelse sen. Men nu Jerax, så har du hamnat bakom fel linje. Forstaff uppe på honom också. Jag tycker ändå att Pikat inte har varit helt sådär fantastisk i det här gamet. Visst, han har farmat bra ute i skogen, och han har undvikit att fida för mycket, men han har blivit tvångad ur positionen en hel del gånger också. Absolut, och det har Boogie också blivit, måste jag säga. Jag tycker att han spelar diskutabelt i det här gamet, Boogie faktiskt, och där blir han fångad igen. Och i och med att inte Drowen är uppe, så kommer de inte göra sig något
försök på pusha här, fast å andra sidan Koikva har faktiskt en hel level 16 nu och också en Reaver, kan köpa sitt heart snart. Det här gamet är, går sakta liga mot ett slut för Team Tinker som vinnare. Ja, ja men absolut, och kolla på hur mycket farm EGM har, det är nästan så att det är löjligt. Han är tredje mest farmad i hela spelet över både Razor och Matumba Man på sniper som en support visage. Ja. Det är rätt sjukt. Det är rätt sjukt, ja. Och titta i toppen, nu har de hittat Valix som är Razor som ska kunna ta dem in i det här gamet. Men nej, Pikat och Bulba tar en samtidigt så fightas med botten. Tix har gått väldigt djupt in i den här fighten faktiskt. Koikva springer väldigt, väldigt långt bakom enemy lines här. Kanske lite väl uppkäftigt till och med, men ja, varför gjorde han så där? Aj, aj, aj. Han hade ju nästan sitt heart klart också. Och kolla att Boogie har snott Death Prophet ultin igen. Ja, lite slarvigt spel där. Trixie går in i alla fall och aktiverar sin blade mail. Försöker vinna lite plats här, vill inte, men titta på skadan! Varför vände han dem? Han var nog orolig för att de skulle bli dödade där inne. Men nu hoppar Pikat in. Ja, han måste aktivera sin BKB. Och jävlar vad det är skada. Man hinner inte ens se pirarna. Och det här är GG. Och det är en vinst för Tinker. Jag har, sorry, men jag kan inte sitta och säga att det här gamet fortfarande är öppet, för det är det inte. Nej, Koikva har ju köpt tillbaka sig nu och i princip snart klart sitt heart också. Så att det här är väldigt svårt att vända, tror jag. Jajamensan, Razen är också tillbaka här. Men två baracker till har fallit. Och det är bara tre som lever från finstacken. Och en Fischer där ska väl avsluta killen på Valix. Nej, hans mecka håller honom i liv faktiskt. Så det var bra. Pikat kommer nu och dö nu om han inte gör en snygg blinkning. Pikat, kungen! Han disjointar ultimaten från snipern där faktiskt. Och det var klart att det var lite roligt att få se att han har fortfarande stenkoll på vad han håller på med. Men det här tornet och den här sidan kommer också att falla nu. Och ja, det här var, det känns ju inte som att det här Team Tinker nyss fick storstryk av Team Secret. Nej, verkligen inte. Och vi kan väl se att Four Anchors har en del bit kvar att komma i kapp till att vara med och fightas mot de riktigt stora lagen. Ja, kanske är så, eller så hade de ett jättedåligt game, men jag vet inte. Oavsett vilket så är de ur den här matchen som förlorare, och väldigt tydliga förlorare också. Ja, och det här är som vi sa, det, alla kan slå alla just nu. Det är en fantastiskt rolig scen att kasta just nu. Jajamensan, det är jättekul. Och jag tackar dig så mycket för att du har deltagit. Alltså, man kan följa dig på Twitter @defnasjoel, som är en av mina co-casters här på Dota på svenska. Vill höras mer under kvällen här, tror jag. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Och så tackar jag också förstås min statsman Sixten. Eller statsman är det ju inte, utan en statskvinnan Sixten, som också har gett oss statsen under hela Star Series kvällen här. Och ja, det känns jävligt roligt faktiskt att vi är mycket folk som tittar, och vi är ett stort engagemang i Dota på svenska. Och nu ska vi se om det kan vara så att Mr. Pikat kommer till en intervju. Förhoppningsvis är det så. Förhoppningsvis är det så. Ni får lite tålamod så länge. Jag spelar lite lugn musik för er medan jag försöker få tag på honom. Hallå. Nej men tjenare Pikat. Tjenare Pysen. Tjenare Pysen. Det är länge sedan jag blev kallad för Pysen. Det uppskattar jag jättemycket. Yes. Du, Joe Rangers, 3 Wraithbands och en ganska enkel vinst, ska jag väl säga, eller? Yes.
Yes, yes. Var det lekstuga eller vad höll ni på med? Alltså kändes det som att ni inte... kanske. Det var det, va? Kanske lite. Kanske lite. Ni har ju gått ganska bra i Star Series. Om jag har förstått rätt så ligger ni väl väldigt bra till för att komma vidare också, va? Vi är vidare nu med den här. Med den där matchen är ni vidare alltså. Ja. Och då blir man ju lite nyfiken på, för nu, alltså om vi tittar på den här setupen i laget med EGM och lite blandade spelare, hur fast ihop sitter ni? Är det färdig, en färdig femman lineup? Ja. Ja, det är det. Det är det? Det stämmer. Och då den naturliga frågan som kommer efteråt då, har ni någon sponsor bakom er? Yes. Det har vi. Det kommer väl ganska snart. När du säger ganska snart, vad pratar vi om? Pratar vi om några dagar eller några veckor eller? Ja, det är allt från mellan några dagar till några. Okej, du försvann lite igen där på Skypen så jag hann inte med att få svaret. Men okej, några dagar, några veckor, det kan vi väl acceptera. Oj, i alla fall. Ja, hallå? Är du i Kina? Ja, hallå. Hallå? Nej, jag är inte i Kina. Jag är hemma, men mitt Skype hade lite trubb. Okej, okay, jag hoppas att det funkar nu då. Ja, men hur känns det att ha lämnat Mousesports bakom sig, som jag var ganska stort fan av, den line-upen ni hade där? Varför gick ni isär? MSS skulle sluta spela och sen så är det väl ofta så efter tid om man inte hamnar inom topp 8 eller typ topp 3, 5 eller whatever, så brukar de flesta lag byta. Eller runt 10 så byter ju alla lagspelare helt enkelt. Absolut. Vad tycker du om den grejen som har blivit? Det har ju blivit så att man pratar nästan om bara en säsong. Alltså man pratar om säsongerna mellan TI. Mm. Är det bra eller dåligt för Dota, tror du? Jag tror att det är ganska bra, eftersom att spelarbasen är ganska ung, så folk vet inte riktigt vad de ska göra. Man vet inte om man ska spela nästa år och så vidare och så vidare. Så än så länge tror jag att det är ganska bra, eftersom att ja, men det är en ganska oviss framtid liksom. Man har ingen aning om man ska fortsätta spela. Jag tror att tills vidare så är det nog ganska bra. För jag vet att det är många som blir ledsna också precis där när det skiftar, och sen har man fått ett favoritlag och så finns inte det kvar något mer. Men jag kan också säga att det finns en stor vits, så att man kanske kan det ligga något i att man blir mycket bättre också som spelare av att spela med mer olika folk. Jo, men absolut, det är klart man lär sig väl saker av, man har väl chans att lära sig av i princip alla man spelar med, mer eller mindre. Ja. Så ju fler desto bättre. Sen kan det också vara så att man blir bättre som ett lag om man spelar längre tillsammans. Men det har väl sina pros och cons det där med att byta lag. Ja, just precis. Men det verkar som att ni har hittat en nivå i alla fall, så vi kommer få se er i den absoluta toppen. Håller du med om det eller? Förlåt? Jo, det verkar som att ni har hittat en nivå där vi kommer få se er i den absoluta toppen. Ja, det hoppas jag. Det hoppas jag verkligen. Sen får vi se hur det går. Men jo, men det är väl klart. Ja, du ska inte vara så där ödmjuk, Mike. Det passar inte dig. Nej. Det är klart att du ska vara i toppen. Du, ni är ju lite olika nationaliteter och sådär. Hur påverkar det? Jag tänker, Bulba, han har ju även en annan tidszon plus en helt annan möjlighet till att spela på vissa servrar och sådär. Hur har ni löst det? Jag vet inte. Han klarar det ganska bra. Han bor ju på US East, så att det är inte så svårt för honom att spela Lux, och han är ju den enda. Och han spelar vid typ, börjar skrimma vid runt 4 eller någonting. Så det funkar ganska bra för honom. Okej. Det är ju minus, eller han är ju 6 timmar bakom, så börjar väl spela liksom runt 10 för honom. Så det funkar ganska bra. Det är inte så komplicerat. Jag vet inte, jag har ju spelat med så många lag där. Jag har aldrig spelat i princip med någon svensk lag eller någonting. Så att det där med att spela med internationell roster är men det har man gjort ett tag. Ja, ja, ni gör det inte till ett problem helt enkelt. För man kan ju göra det till ett problem också, så är det ju. Absolut. Den här strategin ni kör nu då med Visage och Draw och sådär, är det någonting som ni har kört mycket, eller är det en efterhoppning av Cloud9 eller? Ja, men det är väl lite med att Sing kommer in i laget, så tycker han, det är väl mycket så. Folk som de liksom, man tar med sig saker från tidigare lag. De spelade den mycket, och liksom vi spelade, man så spelade vi mycket early aggression, så vi har spelat det lite, och sen så liksom i game kan spela bra Wisp, så man tar ju lite med sig allt. Man försöker ta med sig allt det som man tyckte var bra med sina tidigare lag, och sen så ditchar man resten. Ja. Men kan det bli ett problem då? För jag tänker att ni kommer från ganska mycket olika lag och med ganska mycket olika syn på hur man ska spela kanske. Ja, det kan vara lite problematiskt i början, men man vänjer sig väl liksom. Man försöker hitta
man försöker hitta lösningar. Ja. Förutsatt att man är liksom lagd åt det pragmatiska hållet. Så. Det är fegt att vara lagd åt det hållet, tycker jag. Kanske. Men... lite mer envisa deprimerade, ja, folk som står fast vid sitt. Det brukar, ja, hitta mycket vinnare i det faktiskt. Ja, men det var väldigt kul att få ha det hit, Pike. Att vi kör ju Dota på svenska här på min kanal nu. För i alla fall hela året ut kommer jag att hålla på med det här. Och jag ska ge dig en möjlighet att om du vill göra några shoutouts eller någonting, så får du göra det nu. Ja, men det blir väl shoutout till alla svenskar som kollar på Dota. Och alla mina svenska vänner där ute. Underbart. Yes. Men du, då kanske vi ses på nästa event. Yes, tack för att jag fick vara med. Ja, tack för att du ville vara med. Ja, ha det bra. Hej då. Hej, hej. Yes, det var alltså Mr. Pycat som delade med sig lite grann om sina erfarenheter från den här tiden som har varit nu i Team Tinker. Och det verkar som att vi har en till liten mys-sponsor på gång helt enkelt. Så att ja, vi får se vad det blir. Kan det vara kanske er redan etablerade sponsorer, det vet vi inte. Men hur som helst så kommer vi ganska snart att få veta både vad Team Secret och vad Team Tinker är på väg någonstans. Och jag kan säga vart jag är på väg någonstans, och det är till sängen, därför att ikväll...